Vera del Duero de Decidimos que teníamos que hacer algo nuevo, distinto, moderno, cosas, digamos, del siglo 2000, que por eso lleva ese nombre. O sea, Cepa 21 es un vino con mucha fruta, muy fácil de beber, en definitiva, pues de los tiempos de hoy. Husets skräckpackade kändisar Mario Lust, intressant, och amerikansk ek. Björnbarkstonen och lite kaffe och fat i grön. Och 3 till 10 månader innan de får sin etikett och levererar.